Det roligaste med Hagströmska, det är nog att man kan blanda träningen och skolan tillsammans. Man får ett bredare liv. En vanlig dag, det beror på vilken dag det är. Men om det är en tisdag till exempel så börjar jag med morgonträning. Sen så åker jag till skolan. Är i skolan några timmar. Sen så åker jag hem och så har jag antagligen träning igen på eftermiddagen. Sen så har vi inte träningar på onsdagar så då åker jag till skolan och sen så tränar jag på eftermiddagen. Vi tränar på flera olika ställen, vi som har triathlon. Och vi simmar i simhallen här på Lugnet. Och sedan har vi ju ett stort utbud av vägar som vi cyklar på. Vi har ju också våran asfalterade nya yta uppe på Lugnet som är ungefär 3,5 kilometer som är bilfri. Där vi också har möjlighet att cykla teknik och fartpass. Men annars så håller vi också till nere vid velodromen och cyklar in i velodromen och kör också vår styrka nere i velodromen. Vi har ju lite olika perioder. Vi har ju precis gått ut från tävlingssäsong här nu som slutade för några veckor sedan och som triatlet nu går man in i en grundträningsperiod där vi kommer jobba med teknik och vi kommer jobba mycket styrka och sen successivt gå över på mer uthållighet också lite längre fram. Men att vi kommer fortsätta träna alla 3 grenar under hela vintern. Ja, stämningen på skolan, jag tycker faktiskt att den är väldigt bra. Alla har ju någonting gemensamt och det är idrotten. Så att man hittar ju alltid kompisar att vara med, vilket skapar en väldigt gemenskap, tycker jag. Våra lärare vill ju att vi ska utvecklas både inom idrotten och i skolan och att det ska fungera så att har vi problem så kan vi kan alltid gå till antingen Anne då, eller så kan jag gå till exempel min svenska lärare och liksom så här, prata om det problemet och så löser man det tillsammans med både sin tränare och sin lärare i skolan. Falun som idrottsstad är optimal för att utöva idrott på alla olika nivåer, från breddidrott till elitidrott. Det liksom andas idrott i hela staden. Alltså det håller jag verkligen med om. Det är inte svårt att hitta träningskompisar här. Det är ju man kan alltid hitta en löpare eller en simmare eller en cyklist att träna med och på det sättet även utvecklas. Ja, vi äter i en matsal eller mer restaurang. Så får vi lunch där och sen så de som har flyttat hit får även matlådor på att hämta på eftermiddagarna. 5 stycken i veckan så att man slipper laga mat på vardagarna. Ja, men det harmoniserar, alltså kombinationen studier och idrotten är ju att vi har ju möjlighet att vara mentorer åt våra idrottselever, i alla fall jag är mentor åt årskurs 1-erna, vilket gör att vi kan hjälpa dem med att få till en bra helhet kring skolan, träningen och vardagen, vilket gör att man kan hjälpa dem väldigt långt för att de ska klara av de här delarna med idrott, skola och vardag med allt vad det innebär på ett bra sätt. När man flyttar hit så får man hjälp av en man som sitter på velodromen, Johan Karell, att hitta en lägenhet. Så synkar de ihop oftast med samma sporter så att man oftast bor med triatleter eller bor med simmare. Och det tycker jag det blir väldigt smidigt så slipper man hitta själv. Det är jättekul att man får bo med samma sporter eller de som man tränar med för att då kan man åker till träningarna tillsammans, man lagar middag tillsammans, man har liksom samma schema. Så att då blir det mer naturligt. Så att då blir det som en minifamilj istället. När man har flyttat hemifrån så blir det lite lättare också. I våran grupp så jobbar vi väldigt mycket med dels gemenskap och det gör vi ju genom dels alla träningar vi har och möter varandra också, men dels så gör vi ju aktiviteter utanför skolan för att få en bra gemenskap som vi tror på är väldigt viktigt. Man ändå tränar och träffas väldigt ofta så att
En gemensam aktivitet var ju att vi var iväg och fäktades i fredags och körde laserskytte. En grej som var väldigt uppskattat bland eleverna. Och jag tror också som pedagog att det är viktigt att göra andra aktiviteter utanför sin idrott.